Nu har vi precis sjösatt en av de sista programpunkterna i projektet Vi sätter färg på Falkenberg. Och vilka färgklickar det har varit. 128 programpunkter på 21 dagar. 77 medverkande artister och totalt i hela projektet strax över 100 personer. Tack till alla och en var. Tack till Framtidsbanken och Destination Falkenberg som har gjort det här projektet möjligt. Och tack till dig som på ett eller annat sätt har tagit del av det här projektet. Tänk att från det att idén nådde dagens ljus första gången till det att första programpunkten genomfördes var det bara 7 veckor. 7 veckor, vart händer det någonstans? Och i Falkenberg. Thank you.